Sjukaste jag sett! Jag kan inte... Välkomna till en liten episod av vår YouTube-kanal och idag ska vi fokusera på Ping och Ping G440 och du är här idag. Ja. Och då undrar många just nu, vem är du? Jag heter då Henrik Lundberg. Ja. Jag jobbar på Ping, säljansvarig i västra och norra Sverige. Ja. Har 30 års erfarenhet ungefär ifrån golfbranschen. Ja, det är både som jag har. Ja, precis. Både som tränare och som säljare. Så vi har ju jobbat en del tillsammans nu under några år, vilket är jättespännande. Vi har gjort en jätterolig resa med Ping. Ja, har vi verkligen gjort här från vår sida. Har varit med på en del nya produktsläpp och sådär. Men nu är det 2025. Ja. Nu har ni nya grejer att presentera. Ja. Så jag tänkte att vi tar in det här då, så att istället för att jag eller Oskar eller sådär kanske ska fokusera allt för mycket på det tekniska som vi oftast bara chansar lite på. Så det är bättre att ta in någon som kan, tänkte jag. Ja, så att vi ska egentligen prata om nya G440-serien som ni kommer med. Ja. Och om du ska bara inleda lite kort. Om du får ett så här 30 sekunders pitch på hela serien. Varsågod. Ja, tack. Ja, vi har alltså en serie där vi har en enhetlighet mer mot G430. Vi jämför alltid mot G430. Vi har en karbonkrona på alla drivers till exempel som vi inte haft innan. Vi gör klubban lite lättare, träffytan lite hetare och segerpositionen har vi flyttat ganska mycket på, vilket gör att de här kombinationerna gör att bollen kommer flyga högre och längre. Högre och längre, det är väl det som alla vill ha. Det är ju drömmen. Det är drömmen. Ja. Men om vi börjar någonstans bara väldigt. Det kommer nya drivers. Ja. Det kommer nya fairway. Stämmer. Nya hybrider. Ja. Även nytt järn också, va? Ja, stämmer. Och även en ny adapter. Ja, precis. Ja. Den kanske inte är en uppdaterad en variant. uppdatering på adaptern. Men jag tänker vi börjar och gräver oss in lite djupare på drivers. För det är ju alltid där någonstans man pratar flaggskepp, Ja, och det är modeller precis. och sådär. Ja. Jag ser 3 huvuden framför mig. Ja. Är det som vi har LST, den lever kvar, den känner vi igen. Ja, Max. Konceptet med Max lever kvar och även SFT som står för Straight Flight Technology. Så vi har en som ska spinna lågt, en som ska gå rakt och långt och en som ska gå rakt. Ja, precis, för den som har sliter med en liten slice-tendens oavsett höger eller vänster. Du nämnde det lite på din 30 sekunders pitch, det här med karbonkrona. Ja. För det, om jag minns det rätt, så har väl inte det varit en grej ni har haft i alla woods förut, va? Nej, precis. Utan vi, framförallt inte i driven så har vi haft... Vi har inte sett att vi behövt switcha över till det ännu. Men nu för att förändra segets position så är det en nödvändighet att gå över till karbon i alla. Ja. Så nu har vi karbonkrona på alla huvuden i drivers. Ja. Då är ju den här Carbon Fly Wrap. Exakt. Som går över. Den går liksom runt klubban kan man säga mer. Den går ju här uppe och den kommer liksom ner runt, därav att den wrap around. Och sen har du en titan. Och var det, om jag rättar mig om jag är fel, var det inte G430 LST som var först? Exakt, och sen följde vi upp den i år då eller 2024 med den här TIK-driven som lanserades. Och när du nämner det, Henrik, du vet att jag faktiskt älskade Ping G430 TIK. Ni har säkert hört det gör vi också. Ja. Varför ser jag ingen TIK? Nej, alltså den nya tekniken vi har vägt in i det här, våra ingenjörer, vi har ju liksom 150 ingenjörer i Phoenix som sitter och jobbar med allt ifrån aerodynamik, segerpositioner, träffyta, sänka sweet spot, you name it. De ser liksom att vi har byggt in det här i den nya innovationerna som vi har i klubban. Som har vi byggt in, så vi har inte liksom ett behov av TIK. TIK är ju liksom kanske den heliga graalen tycker många för drivers, men det finns mycket mer att plocka ut och kunna göra en TIK-drivers funktion fast på ett annat sätt. Men generellt skulle du säga att alla egentligen huvuden som ni har med idag inför 2025 har ett väldigt högt MOI-värde. Det har ju Ping någonstans alltid levererat. Absolut, och man kan se det här som 3 olika spelartyper. Och i alla de här spelartyperna så kommer MOI-värdet vara väldigt högt. Och de kommer upplevas som att man spelar en TIK-driver.
Ja, det är bra, för då är det jättebra. Ja. Även om jag spelar LSD eller SFT så kommer jag känna 10K-känslan. Ja, för den kommer vara, LSD-driven kommer då vara 10K-driven i det segmentet. Ja. Cool. Det är så som är tanken lite grann. Ja. Men ni outar inte att för det kanske inte är att de mäter upp hela väggen till viss... Nej, det gör vi inte. Vi har inte 10K-värden på de här huvudena. Nej. Men som sagt var, effektiviteten i de här innovationerna som vi kommer till nästa år. Det är inte bara Carbon Flyer App, utan vi har ju en ny teknik inuti klubban som kallas för Free Hustle Design. Ja, för det, ursäkta att jag avbryter, men jag vet, när vi pratades för några veckor sedan och vi fick vår första genomgång på dessa produkter, då du visade presentationer, vi pratade väldigt mycket om, eller du pratade väldigt mycket om CG-position. Ja. Och jag tänker så här, för er nu som tycker att det här blir vad mycket nördigt och vad snackar så här, kan du inte hjälpa alla att förstå en gång för alla? Effektiviteten. Nej, men vad är CG-position? Ja, det är ett sätt där man kan ju mäta MI och så vidare i olika, på bredden, på höjden och på djupet. Och där någonstans så lägger man ju till bredden, djupet. Exakt. Och där någonstans så lägger man, när de här tre möts, där har man en CG-position. Och den CG-positionen är ju avgörande för hur snäll en klubba ska vara, hur den spinner och hur den launchar och så vidare. Och ju lägre ner och ju längre bak man lägger den, desto snällare blir då klubban. Så längre ner, längre bak, desto snällare blir klubban. Ja, men man får också tänka på någonting som kallas för force line. Och force line är en kraft, alltså det är, kan man säga, om jag tar ett skaft så här, så att från sweet spot och längst bak på klubban så blir det som ett vanligt streck, som ett streck. Kan du pricka seget på den linjen, oavsett om det är långt fram eller långt bak, då är det match. Då är det match? Ja. Och det är det som vi tittar på hela tiden och har gjort ända sedan G400 Max, kan man säga. Vi såg där att huvudet, lägger man huvudet ner så här, så. Precis, då ser vi att vikten är väldigt, väldigt långt ner mot marken. Istället för att ibland så ser man modeller som ser ut så här. Med en väldigt uppåtgående tendens i slutet på klubban. Det gör ju att vikten kommer längre upp. Där så flyttas ju seget också därefter. Det gör att den force-linen i den klubban som ser ut så här, den har då ett mer tiltande force-line. Vilket gör att sweet spot kommer längre upp i klubban. Så det är inte ovanligt att man har hört att man ska träffa lite ovanför mitten på klubban. Ja, men för att reducera spin till exempel. Och då tar du bort spin, men då får du lite längre. Träffar du högt upp så får du hög launch och så vidare. Ja. Men vad händer då om du träffar utanför sweet spot? Då går man hem. Ja. Men med en pingdriver så har du... Man går inte hem med pingdriver. Då stannar du kvar mitt i fairway varenda gång. Exakt, och det är tack vare att vi har vår segerposition väldigt, väldigt långt ner och väldigt nära linjen. Ja. Vilket gör att våran träff sänks ju från här till mitten på klubban. Vilket de flesta lär ut och önskar. Och så vidare. Det gör ju också att missen blir bättre. Det blir inte lika mycket twist i klubban. Men där har ju ping alltid varit, säga vad man vill, det finns många andra bra märken som är bra förlåtande drivers. Absolut. Men har vi pratat om förlåtelse i drivers så har ju ping som varit the one and only på väldigt, väldigt länge. Ja, vi har ju fokuserat på det väldigt länge. Och liksom, vi tar ju ett litet steg för varje produktlinje närmare den här matchningen. Om vi då kollar på, vi pratade här med segerpositionerna som är mer optimala än någonsin i ping driver. Så har vi också jobbat med adaptern för att kunna förbättra. Vi ska inte lägga jättemycket kraft och energi, men jag tänker vi kan visa den. Kommer inte synas kanske hur bra som helst. Men det är inte så mycket nya inställningar om jag förstår det rätt. Det är inte en enda ny inställning faktiskt. Nej, utan det handlar om att skalat av vikt och ändrat om form för att kunna optimera vikt och CG-positioner i huvudet. Ja. Och framförallt den här nya innovationen med som jag gärna vill komma in på, den här Free Hustle Design, där vi, när man sticker in adaptern här så är det ju som ett rör. Och det röret inuti klubban har vi tagit bort. Frigör också vikt. Och då såg vi att för att göra den här lite mer hållbarare så var vi tvungna att designa om den lite grann. På då sätt, det förändrar liksom stressen av klubban inuti. Men det fina kanske inte för er som säljare, återförsäljare, men för konsumenten är att
den gamla adaptern, om man har köpt ett TPT-skaft som är till exempel, passar i det nya huvudet. Det är en bra grej. Det är en jättebra grej tycker vi. Ja. I och med att det är ju samma produkt vi egentligen levererar, fast på ett lite annorlunda sätt. Ja. Men jag tänker bara det kan vara bra just att bara veta det, att det är en ny adapter, det kommer inte ändra inställningar. Nej. Har du ett gammalt huvud, bla bla bla, det kommer funka jättebra. Absolut. Men det är optimerat för att just G440-serien ska prestera så bra som möjligt. Men en fråga som jag ställer mig, som jag tror många av ni andra också tänker och sådär. Det här. Ja. Är det bara turbulatorerna? Turbulatorerna. Ja. Jag tänker, varje gång jag ser en sån här så tänker jag på Bubba Watson. Ja. Och hans The G430 got turb. Ladies got turb. Ja. Grym låt ska jag kanske inte säga. Ja. Men den är rolig. Ja. Men varför finns de där även 2025? Det är ju så här att aerodynamik är ju A och O för att kunna göra snabba drivers. För att lösa detta och ändå kunna ha ett väldigt, väldigt lågt CG och den här vikten väldigt långt ner och långt bak och långt ner. Det gör liksom att vi behöver de här turbulatorerna. Det får samma effekt mot en driver som konstrueras med en högre eller mer böj här bak. Om man säger så. Ja, för att få under luften och exakt. Igenom. Den här turbulatorerna gör exakt samma nytta. Så vi kan ju då fokusera på att sänka den här bottenplattan. Här bak, vilket då gör att du får samma effekt som att du gör en streamlining, men vi kan då dra fördelen av en lägre. Skulle man kunna dra en liknelse att man trimmar en gammal bilmotor? Tänker jag. Att vi har den är stabil, den är pålitlig, den kommer alltid starta, men den kanske inte är snabbast i klassen. Men genom att hjälpa den lite att öka hastigheten? Jag skulle påstå att vi är ju definitivt i fatt när det gäller hastighet på bollen. Ja, men det jag tänker just på de här turbulatorerna. Som sagt, jag tycker ändå så att det var en bra förklaring. Vi kan behålla vikt långt bak, långt ner, men ändå bibehålla fart. Det öppnar upp för det kan man säga. Ja. Så där hör ni det. De här stannar även 2025. Ja, precis. När det förändras, då tror jag att då har vi verkligen en revolution inom Ping i alla fall. Så att, vi är väldigt stolta över dem och de har en väldigt, väldigt hög funktion. Och kollar vi bara kort på modellernas utformning på driver. Vi har LSD i huvudet, där har vi en vikt bak. Den är justerbar. Ja, med de här viktbesparingarna som vi då gör med karbonkronor, vi gör det med den här free hostel design och så vidare. Så vikten här bak går ju upp från 23 till 29 gram också, så att vi tillför alltså vikt. Vi tar också själva totalvikten på klubban kommer vara lite lättare. Vilket det är också ändå intressant och bra. För Ping är ju kända för att ha ganska tunga huvuden i regel. Exakt. Jobbar mycket med counterbalance skaft till exempel. Kollar vi på maxen, egentligen samma. Ja. Ska jag säga. Samma vikt där bak, vi kan flytta den dråfäg. Exakt. Vi flyttar ju med huvudets, man kan säga också på LST att den är faktiskt 450 kubik i år, inte 440. Lite större fast ändå lite mindre. Exakt. Det gör ju, om man nu hänvisar till 10K som var en lite lågspinnsdriver och så vidare. Och den här kanske då maxdriven var lite för mycket spinn för vissa som slår hårt. Medan den kanske LST på G430 var ganska avancerad när det gäller bollträff. De här två matchar ihop där, så den 10K som var här emellan förut blir liksom försvinner. Så LST kommer bli ett betydligt mer lättspelad produkt för den kategorin spelare. Det kommer bli mycket intressant att jobba med den i fitting. Ja, absolut. Och SFT:n ligger kvar som den gör. Ja. Vikten bak, fast vi flyttar bak vikten lite mer mot hälen. Exakt, och samma sak där, att vikten blir något tyngre där bak. Vi jobbar med ett lättare huvud. Det ska man säga att det här är ju liksom en viktklass, om man säger så, att de blir ju lättare och lättare ju lägre de blir. Därför vi ser att ett lätt klubbhuvud är ju avgörande för att parera en slice. Intressant tycker jag. Vi ska bara nysta väldigt kort också på fairways. För det kommer det komma nya med också, och även hybrider. Ja. Någonting vilka huvud kommer vi se i år? Vi kommer ju se i fairway-sidan så kommer vi se en LST-produkt. Tyvärr har jag inte den här, men vi kommer se en Max-produkt och en SFT-produkt. Och det känner vi igen. Det känner vi igen som förut. Och vi har, vad jag förstod det som, så är egentligen samma. Vi har jobbat mycket med segerpositioner. Ja, precis. Segerpositioner, karbontopp har vi haft på G430. Jag tycker mig ana att, alltså, vad jag alltid älskat med Ping fairway. De ligger platt, de ligger brett. Jag har en gammal
G25 som jag alltid stoppar i vägen någon gång under året när allt annat går dåligt. När allt tryter. Min känsla är att ni har ändrat lite form och profil i år. Ja. Vi har gjort framförallt 3:an och vi introducerar också en 4. På Max-varianten så introducerar vi en 3 och en 4 och de har vi faktiskt gjort lite högre. Och det är ju tack vare den här Free Hostel Design som vi har som går genomgående i alla produkterna. Det fördelar lite vikt för oss så vi kan ha råd med att göra den lite högre men ändå behålla flight-egenskaperna när du slår den på fairway. Och varför är det då viktigt 3:an och 4:an att göra den lite högre? Det är egentligen för de torspelarna som vi har, eller de som tror de är torspelare och slår väldigt hårt. Och duktiga spelare, de vill ju oftast slå 3:an och 4:an från en peg. 95% säger oss, eller 90% av den spelkategorin slår ju sin fairway wood från en peg. Det visar då att en alldeles lite för låg fairway wood ger ju lite mer confidence om man har lite högre. Men flight-egenskaperna på off the deck för vanliga golfare får ju inte... Men vi då, som jag, som älskat den klassiska pingformen på fairwoods, behöver jag vara orolig? Nej, du behöver inte vara. Alltså, den klassiska formen, när du sätter den här, jämför den med en G430 och så vidare. Alltså vi pratar ju delar av millimeter, jag säga. Men vi måste ändå säga att den är högre. Och det är en viktig sak. Det är också så att skaftlängden är samma på 3:an och 4:an. Så att som custom fit här för Oskar till exempel så är det ju hans uppgift att avgöra vilken launch han ska börja med. Han ska avgöra mycket saker. Och hybrider kommer också. Är det ett huvud? Eller kommer vi där har vi ett huvud, ja. Där har vi ju faktiskt gjort om en hel del. Kanske inte så mycket till utseendet som det ser ut. Men vi har ju tittat på Arcos och vi ser ju också på marknaden en sviktande tendens till... Ja, men du, vänta nu. Det här... Förlåt att jag avbryter, men det här var ju typ det som jag var mest exalterad över i presentationen. Jag har glömt bort det här. Kör! Ja, vi har ju tittat på Arcos och även lyssnat på duktiga spelares feedback på hybrider. Vi ser ju också på marknaden att det finns en tendens med mer loftade fairway woods, 9, 7 som vi har sålt otroliga mängder av. Och så vidare. Men det är en sviktande marknad för hybrider. Varför? Jo, därför att vi ser många duktigare spelare ser att bollen går vänster. Det har blivit liksom ett mantra bland många att en hybrid går alltid vänster. Jag signar på det. Ja, precis. Det är många som gör det. Och vi har ju då tittat på Arcos. Det här är ju data som stämmer, så det är ingen som ljuger, utan det här är ju fakta. Så därför har vi gjort om viktningen i klubban. Så 2:an till exempel till nästa år är viktad som fade bias. Och det gör vi för att det är en spelare som slår väldigt hårt på bollen och behöver liksom ha oftast en vänstermiss. 3:an och 4:an är ju för blueprint-spelaren, I230-spelaren, alltså den kanske mer träffsäkra golfaren, som de kommer då vara neutralt viktade och inte draw bias som de har varit förut. Och det är en stor nyhet. Och sen 5, 6 och 7 som vi då också har, de kommer ju vara fortfarande draw bias, för det är ju oftast produkter som slås av spelare med lite lägre hastighet och som har en tendens att slice ut och komma exakt, och som kanske inte har farten för att få en launch med en järnsexa eller järnsjua. Det tycker jag måste säga, jag tycker det är så klokt. Alltså, jag som sagt har ju alltid ratat hybrider, det ska jag väl säga kort och gott. Just av anledningen att allting bara går vänster. Det är mycket liksom viktning som man känns på att klubban ska sluta sig och man trycker allting vänster, svårt att kontrollera. Och när du berättar detta så tyckte jag det lät så sunt någonstans. Vi har i alla fall gjort ett försök att parera vänstermissen. Sen får vi se ifall det håller det längre. Exakt, det får vi se. Men du, vi ska börja runda av. Det är mycket matnyttig information. Jag hoppas att ni är kvar. Är ni inte det så har ni kämpat på väl och länge ändå. Men en fråga har jag till då. Vi ska kolla lite på skaft. Kommer det några nya skaft till de här som är värda att prata om? Hur kommer ni jobba med skaft inför 2025? Vi är ju rätt stolta över våra egna skaft. Alta CB, Ping Tour, och Ping Tour Black och Ping Tour Chrome. Jättefina skaft. Och det skaftet, Alta CB-skaftet, blir något lättare. Det blir också då lite längre på driven till exempel, så den kommer att vara 46 tum. Ni kommer alltså spela en standardlängd på er driver? 46 tum, ja. Vi ser ju att när huvudena blir så snälla
så ser ju vi att det finns utrymme att göra driven längre, så du kan alltså missa bättre. Ja. Och du kan alltså då få lite mer hastighet med ett längre skaft. Och vi ser ju även på touren, så ser vi ju att snitt-torspelaren hos Ping är ju på 45,5 tum. Ja. Inte 44,5 som man tror, Ja. utan 45,5 tum. Så att vi ser ju att skaftlängden går ju uppåt. Och 45,5 tum kommer ju då de här skaften vara som är våra torskaft, och sen det här Denali Red som vi kommer att arbeta med, och även med ett skaft som heter Tensei 1K Black. Och det är ju skaft som vi känner igen. Ja, från många de andra, kompletterar ju våra andra skaft väldigt bra. Från många andra tillverkare också. Ja. Jag älskar Denali-serien. 1K, jättefina grejer också, självklart. Men så ni jobbar med två olika skaftlängder beroende på huvud? Nej, inte beroende på huvud, beroende på typ av spelare. Beroende på skaft, förlåt. Precis, på typ av spelare. För det här är ju oftast spelare som har en lite högre hastighet. Där kanske inte hastigheten är det man tar ut mest bolllängd utav. Medan på den här Alta CB-varianten och vår lättviktsskaft, där ser vi att ett längre skaft tillför hastighet. Så det kan vara bra att tänka på när vi ska köpa Pingklubben. Men kommer ni hit och gör fitting så är Oskar stenkoll. Ja, det och även kommer alla vi andra ja, också för den delen. ja. Man får ju givetvis köpa den skaftlängd man önskar. Ja, så ser du alltid. Men du, Henke, tycker det var jättekul att ha dig här, här hos oss och berätta lite om dessa produkterna. Vi ska även testa lite här internt och sådär också. Men fram tills dess så vill jag tacka dig så jättemycket för att du varit här. Tackar. Hoppas att ni har orkat med oss den här lilla stunden när vi har lärt oss allt om Ping G440 som nu också går att köpa direkt på customclubs.se. Självklart, ring in, mejla in och boka en fitting på detta, så tror jag att vi kommer hitta mer fairways lite längre fram. Absolut, ja. Lite längre fram. Tack för idag. Tack. Hej.